Uppgift nummer 12. Från år 1950 till år 2000 ökade folkmängden i världen från 2,52 miljarder till 6,09 miljarder. Bestäm ökningen i procent. Så har vi gamla värde. Det är 2,52 miljarder. Nytt värde är 6,909 miljarder. Så har vi skillnaden. Så drar med 3,57 miljarder. Så har vi förändringen är skillnaden. Enligt den här triangeln. 3,57 miljarder dividerat med det gamla värdet 2,52 miljarder. De blir ett, så det är ingen betydelse just nu. Så 3,57 dividerat med 2,52. Så har vi 1,42. Eller cirka 142%. Den har ökat 142%. Vill man undvika den här skillnaden som vi pratar oftast, så tar man förändringsfaktor, så har man 6,09 dividerat med 2,52. Man behöver inte skriva miljarder där, därför det blir ingen betydelse just nu. Så 6,09 dividerat med 2,52, så får man 2,42 eller 242%. Kom ihåg att det här är förändringsfaktor, så vill man ta förändringen eller ökningen, så är man 242%, så tar det här med 100%. Så får man 142% ökningen då. Här är ökningen.